avslutad. Kammaren övergår då till att debattera justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna, svar på interpellation 201 av Maria Malmö Stenergard, Moderaterna, angående kompetensutvisningar. Ordet går först till justitie- och migrationsminister Morgan Johansson. Varsågod. Tack för talman. Maria Malmö Stenergard har frågat mig vilka åtgärder jag och regeringen vidtar för att forskare inte ska utvisas för att de bedrivit del av sin forskning i ett annat land. Hon har också frågat mig när i tiden den lösning på problemet med kompetensutvisningar som aviserades i januariavtalet kommer att vara på plats. Utifrån frågeställningen uppfattar det som att den handlar om utländska doktoranders rätt till uppehållstillstånd och inte gästforskares dit. Internationella doktorander bidrar på ett värdefullt sätt till forskning på svenska universitet och högskolor. Det ger i förlängningen konkurrensfördelar för svenska företag som ofta befinner sig långt fram inom innovativa branscher. Det är därför viktigt att underlätta den internationella rörligheten inom forskarvärlden. Doktorander beviljas uppehållstillstånd för högskolestudier i Sverige. Det kan enligt Migrationsverkets praxis beviljas uppehållstillstånd om de kommer att vara i Sverige minst hälften av tiden som de har ansökt om tillstånd för. En sammanhängande utlandsvistelse på upp till en fjärdedel av tillståndstiden godtas. Det kan noteras att frågan om en doktorand som har bedrivit studier utomlands kan beviljas fortsatt uppehållstillstånd är föremål för Migrationsöverdomstolens prövning i ett mål som har överklagats dit. Det blir allt fler utländska doktorander på forskarutbildningarna i Sverige. Under den senaste 10-årsperioden har de ökat från 20-35% av samtliga doktorander. Andelen doktorander som beviljas förlängning av sina uppehållstillstånd är dessutom högt. Under 2018 så var det 97%. Vi har alltså en positiv utveckling på detta område. Inom regeringskansliet pågår för närvarande arbete med att genomföra det så kallade student- och forskardirektivet i svensk rätt. Och direktivet innehåller bland annat regler som ska underlätta studenters och forskars rörlighet inom EU. När det gäller så kallade kompetensutvisningar så förhandlas frågan med berörda partier med målsättning att tillsätta en utredning i nära framtid. Tack för talman. Tack så mycket, Maria Malmö Stenergard, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, Mohammad Irfan har en master från Antwerpen och forskar om vad som orsakar minnesstörningar hos människan. Det gör han vid Karolinska institutet här i Stockholm och han är ett fåtal experiment från att kunna ta på sig doktorshatten. Men nu ska han utvisas från Sverige. Skälet? Han har bedrivit delar av sin forskning i USA. I USA finns nämligen det labb med avancerad utrustning och kunskaper inom just den typ av hjärnforskning som projektet behöver. Domen är överklagad men Mohammad har under lång tid levt med hotet om utvisning. I en intervju så säger forskarens handledare vid Karolinska institutet att projekten inte har kunnat slutföras eftersom forskaren inte har fått resa tillbaka till USA för att göra de här avslutande experimenten. Fru talman, det är absurt att forskare utvisas från Sverige för att delar av forskningen har bedrivits i ett annat land. Sverige ska ju vara ett attraktivt land för kompetent arbetskraft, drivna företagare och duktiga studenter. Just nu känns det som att Sverige håller på att bli raka motsatsen. Det har nu gått drygt 3 månader sedan januariöverenskommelsen slöts mellan Socialdemokraterna, Miljöpartiet, Centerpartiet och Liberalerna. I den anges att problemet med kompetensutvisningar måste lösas. Hittills så har dock från den socialdemokratiskt ledda regeringen inte redovisats ett enda politiskt initiativ för att kompetensutvisningar ska få sitt slut. Och det här är bakgrunden till min interpellation. Vilka åtgärder vidtar regeringen och ministern för att forskare inte ska utvisas från Sverige för att de har bedrivit delar av sin forskning i ett annat land? När i tiden kommer den lösning på problemet med kompetensutvisningar som aviserades i januariöverenskommelsen att vara på plats? Och jag måste tillstå att jag är rätt förvånad över svaret här idag i kammaren. Migrationsministern ägnar långa stycken åt att beskriva hur viktiga utländska doktorander är för svenska företag och för Sverige. Men när det gäller svaren på mina båda frågor, då håller han sig mycket kort. Frågan om att tillsätta en utredning förhandlas med berörda partier. De berörda partierna, jag antar att det då är Socialdemokraterna, Miljöpartiet, Liberalerna och Centerpartiet, har ju redan kommit överens om att frågan om kompetensutvisningar ska lösas. Fallet med Mohammad och flera andra visar att det är bråttom. Så jag upprepar min fråga, när och hur tänker regeringen åtgärda problemet med kompetensutvisningar? Tack. Tack, justitie- och migrationsminister Morgan Johansson. Varsågod.
Tack, fru talman. Först i allmänhet kan man väl säga att Sverige är ett attraktivt land för forskare, precis som jag säger. I mitt svar så har andelen utländska doktorander snarare ökat på senare år. Vi har ungefär 1 000 nya tillstånd som beviljas per år. Vi har också mycket hög beviljandegrad, alltså mellan 97% och 99%, både vad gäller förstagångsbeviljandegraden och förlängningsgraden. Det implicerar att de allra flesta förstår och följer de regler som finns, alltså ända upp till 99% av fallen. Dessutom så har vi ju jobbat med handläggningstiderna mycket aktivt de senaste åren. Vi har gett Migrationsverket i uppdrag att korta tiderna, och det ser vi nu resultat i. Handläggningstiderna minskar för samtliga kategorier av studerande. Om man jämför 2016-2018, för doktorander har minskat med 30% handläggningstiden, och för gästforskare så har det minskat med nästan 40%. Så Sverige är ett attraktivt land för att forska i. De som söker sig hit får de i de allra flesta fall förlängt, och handläggningstiderna har sjunkit kraftigt. Det går allt snabbare för besked. Men då är regelverket sånt, och det är inte något som jag har hittat på, utan det har funnits under mycket, mycket lång tid. Nämligen det att om man söker studieplats i Sverige, då är det i huvudsak i Sverige som du ska studera, så att säga, och som du ska forska. Man kan så att säga inte bara ta upp en plats i Sverige fast sen läsa någon annanstans. Man kan inte komma ena dagen till Sverige och sen åka till USA nästa dag och vara resten av studietiden där. Utan ska man forska i USA, då är det ju till USA man ska söka i så fall, och inte till Sverige. Så det har funnits det här regelverket under väldigt lång tid, och det är inte okänt för de som söker hit. Det är därför vi har så höga beviljandegrader, för att man känner till det. Då är det så att i de här fallen så söker man då för 2 år. Och då får man ju säga att regelverket ändå är ganska generöst när det gäller utlandsvistelse. Men man säger att minst hälften av tiden ska vara i Sverige. Så att du kan vara totalt sett under de 2 åren, så kan du vara 1 år och studera i något annat land och ändå följa reglerna. Dessutom, och så säger man då, av de 1 år så är det 6 månader sammanhängande som man då kan vara i ett annat land. Då får man säga att det är nog ändå rätt generöst mot den bakgrunden. Det här känner ju alla till som söker studier till utomlands ifrån, helt enkelt. Det är därför vi har beviljandegrader upp till 99% vad gäller förlängning. Och som sagt, de här reglerna har funnits väldigt länge. Sen vet jag att frågeställningen också, det här är ju en praxis som Migrationsverket och också via domstol har lagt fast. Jag vet att det här prövas i domstol, och då får vi väl se hur det i slutändan blir i den delen. Men jag tycker inte att det är orimligt att om man söker för att studera i Sverige, då är det också i huvudsak i Sverige man ska studera. Och sen tillkommer de här reglerna kring utlandsstudier också, helt enkelt. När det gäller den bredare frågan om direktiv till utredningen så jobbar vi med den nu också. Vi förhandlar direktiv mellan regeringspartierna och Centern och Liberalerna. Och jag ser framför mig att vi nu under våren kommer att kunna presentera de direktiven. De rör ju mycket bredare frågor än bara den här frågan, så att säga. Men där är vi mitt inne i en process, och vi återkommer förstås när vi är färdiga med detta. Tack, fru talman. Tack så mycket, Maria Malmö Stenegård, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Först ska jag vara rättvis och berömma regeringen. Jag tycker att det är bra att man prioriterar att minska handläggningstiderna. Det är naturligtvis väldigt viktigt. Men problemet med att drivna människor utvisas på grund av petitesser egentligen kvarstår ju. Och på nästan till veckobasis så får vi höra om hur Sverige går miste om viktig kompetens. Det har vi inte riktigt råd med. Regeringen har sagt att man vill åtgärda problemen, men sen januariöverenskommelsen undertecknades så tycks det snarare faktiskt som att regeringen har dragit ner på ambitionsnivån. För bara någon vecka sedan så hade Morgan Johansson en debatt med min moderata kollega Arin Karapet i den här kammaren. Och Morgan Johansson sa då: om man kommer hit från andra sidan jorden och ska jobba här har man ett personligt ansvar att ta reda på vilka villkor som gäller och vilka regler man ska följa. Och det ligger i linje med det som Morgan Johansson också säger här idag. Vill Morgan Johansson verkligen se forskaren Mohammad i ögonen och säga: det var ditt personliga ansvar att känna till att du som forskare på Karolinska institutet inte kan utföra experiment vid ett lärosäte i USA, för det utgör nämligen skäl för att du ska utvisas från Sverige? Om Morgan Johansson inte vill se Mohammad i ögonen och säga det, ja, då är det faktiskt Morgan Johanssons skyldighet att nu se till att problemen med kompetensutvisningar snarast åtgärdas. För det här fallet och många andra visar att problemen finns kvar.
Och det är bråttom. Fler får inte drabbas och vi får inte riskera att avskräcka talanger från att komma hit och bygga svensk forskning och svenska spjutspetsföretag starkare. Fru talman, en kompletterande fråga. Den utredning som Morgan Johansson nu nämner och som ska gå in i en bredare utredning är detsamma som den stora migrationsutredningen. Och betyder det då att vi kan förvänta oss att det kommer direktiv på den också under våren? Det skulle jag gärna vilja ha svar på. Sen en annan fråga där. Januariöverenskommelsen utlovar ju talangvisum. När tänker man sig att det ska komma på plats? Och så vill jag också påtala att även om det kommer på plats så hjälper det inte dem som redan är här och som lever med hot om utvisning enbart på grund av de här bagatellartade förseelserna, alltså kompetensutvisningarna. Så därför måste ju även frågan om kompetensutvisningar hanteras. Och jag tycker mig ana att intresset är tyvärr lite svagt från regeringens sida. Tack. Tack så mycket, justitie- och migrationsminister Morgan Johansson. Varsågod. Tack, fru talman. Första frågan om vilka utredningar vi talar om. Ja, migrationsutredningen är en utredning. Arbetskraftsinvandringen kommer i ett annat utredningsspår. Men vi kommer att också de direktiven förhandlas nu med Centern och Liberalerna. Sen ändå i sakfrågan måste man ju ändå ställa frågan att Moderaterna kan väl ändå inte mena att om du söker för att forska i Sverige och sen dagen efter åker till något annat land, exempelvis USA, och är där resten av studietiden. Det kan väl ändå, och bara ta upp en plats i Sverige så att säga. Det kan väl ändå inte vara rimligt. Du måste ju ha någon form av krav på att det är ändå i Sverige som du ska bedriva din huvudsakliga delen av dina studier och av din forskning. Något sånt krav måste det ändå finnas. Och det som finns nu, det är alltså att du får 2 år och sedan under den tiden så kan du bedriva forskning utomlands i halva den tiden, alltså 1 år. Och under sammanhängande period på 6 månader. Det tycker jag ändå är rätt. Det är inte orimligt i vart fall att ställa det kravet. Kan jag se den här mannen i ögonen? Jag kan se vem som helst i ögonen när det gäller i olika sakfrågor. Och jag står fast naturligtvis med min åsikt, nämligen att när du kommer hit till Sverige och söker arbetskraftstillstånd, då har du också ett personligt ansvar att veta hur reglerna ser ut. Det gäller den som kommer hit som arbetskraftsinvandrare. Det gäller också inte minst en arbetsgivare som tar hit någon för att jobba i Sverige. Man har ett personligt ansvar när man tar hit någon från andra sidan jorden att se till att man också följer löneregler och arbetsvillkor i övrigt. Och gör man inte det, ja, då vet man då också vad konsekvenserna blir. De allra flesta i de här fallen följer ju de regler som finns. Jag menar, när vi har beviljandegrader på förlängningssidan med upp till 99%, då kan det ju ändå inte vara så att regelverket är så förfärligt krångligt att man inte klarar av att följa det. Men det kräver naturligtvis att man har koll på reglerna när man kommer hit. Som sagt, vi bereder båda frågorna, både migrationsfrågan och arbetskraftsinvandringsfrågan. För oss är det ju viktigt att slå vakt om, när det gäller arbetskraftsinvandring, att slå vakt att det inte kan utnyttjas på så sätt av arbetsgivarna att man tar hit folk från andra sidan jorden och får jobba för 30 kronor i timmen och sen bo i en källare. Och därmed förrycker både konkurrensneutraliteten mot andra företag och också exploatera människor på arbetsmarknaden. Det kommer vi socialdemokrater aldrig tillåta en sån utveckling. Utan vad man än gör när det gäller arbetskraftsinvandring så måste man slå vakt om att också arbetsmarknaden fortsätter att fungera på ett bra sätt och att grundläggande avtalsregler kan upprätthållas. Tack för talman. Tack så mycket, Maria Malmö Stenegard, Moderaterna. Varsågod. Tack för talman. Jag vet inte, nu börjar jag bli osäker på om Morgan Johansson överhuvudtaget ser att det finns ett problem med kompetensutvisningar. Jag tycker personligen att det är helt absurt att man utvisas från Sverige för att delar av forskningen har bedrivits i ett annat land. Sverige ska ju självklart vara ett attraktivt land för kompetens, arbetskraft, drivna företagare och duktiga studenter. Den nuvarande politiken riskerar ju att föra Sverige i rakt motsatt riktning, och det är klart att man ska följa regelverket, det skriver jag under på. Men det vet ju alla som har följt media att det finns ju detaljer i regelverket och tolkningar av regelverket som uppenbarligen är helt orimliga. Där människor utvisas ur det här landet på grund av petitesser som man svårligen hade kunnat förutse. Tyvärr är inte Mohammad ensam. Ett annat exempel är en ingenjör på ABB som utvisades förra sommaren för att en tidigare arbetsgivare innan ABB hade missat att teckna en försäkring. Och honom vill ABB anställa igen. Men han får inte rätt att komma hit på grund av det här gamla felet som en tidigare arbetsgivare begick.
Och det är ju tyvärr bara ett av alla dessa exempel. Jag tycker inte det är rimligt. Jag tycker inte att den typ av regelverk är jämförbart med när människor kommer hit och utnyttjas under slavliknande förhållanden och får bo under vedervärdiga förhållanden. Det tycker jag ju självklart är lika illa som migrationsministern. Men det är inte riktigt samma sak. Fru talman, om man jobbar och gör rätt för sig så ska man inte utvisas av Sverige på grund av små petitesser. Och Moderaterna har i flera år lyft de här problemen. Och nu tycker jag faktiskt att det är hög tid att regeringen agerar. Tack. Tack så mycket, justitie- och migrationsminister Morgan Johansson. Slutreplik, varsågod. Ja, tack för talman. Men vi har ju redan agerat. Det finns ju en lagändring som vi gick igenom förra året om att en möjlighet för arbetsgivaren till det man kallar för självrättelse. Det vill säga om man ser att man har gjort ett fel och sen är fallet, frågan är uppe igen för prövning av Migrationsverket, ja då kan man rätta till det felet. Men att bara släppa allting fritt och säga att nej, det spelar ingen roll vilka villkor och regler som du kommer hit på, då riskerar man att förstöra faktiskt grunderna för arbetsmarknaden. Och det finns massor, fru talman, av exempel på där människor utnyttjas på ett helt oacceptabelt sätt. Det kan Maria Malmö Stenergard också läsa om i media från vecka till vecka, skulle jag vilja säga. Restaurangbranschen, byggbranschen, nagelsalongerna hörde vi om för bara någon månad sedan, där det här arbetskraftsinvandringssystemet utnyttjades på ett sätt där man som var helt oacceptabelt, helt enkelt. Så att vi kommer inte att ge oss på att det ska finnas regler för att det är samma villkor som ska gälla. Alltså om du kommer hit för att jobba i Sverige, ja då är det svenska löner, det är svenska arbetsvillkor som ska gälla. Och det bästa man kan göra som arbetsgivare för att se till att tillförsäkra sig det är att teckna ett kollektivavtal. För då får du mycket av det regelverket redan på plats, så att säga. Och dessutom att ha ett bra samarbete med fackföreningsrörelsen i varje del, så att säga. Det är det bästa du kan göra för att försäkra dig om att du verkligen då tar hand om den arbetskraft, om de som kommer hit och ska jobba på ett bra sätt. Sen när det gäller den här delen, ja, alltså min principinställning är nog ändå den att kommer du hit till Sverige för att bedriva forskning, då är det också i huvudsak här du ska bedriva forskningen. Och det finns ganska generösa regler idag för att kunna åka utomlands och bedriva, kanske vara där nästan hälften av tiden. Och sen får vi se vad en domstolsprövning av de enskilda fallen till slut kommer fram till i praxis. Tack för talman. Tack så mycket, och därmed var debatten med anledning av interpellation 201 av Maria Malmö Stenergard, Moderaterna, angående kompetensutvisningar av